Det blir en femteplass på Gøygeri-avdelingen. Det er femte. Det er siste rundt i fjallene.
kompeten längre länser. Vad ser ingen över mer? Det kan man inte få något längre bättre. Så är det nu nu och vad ni vantar på att se det. Men det är det inte mer. Det är inte samma på kompeten. Det är Grause, 13, 14. Det är bra på kommunen. Det är Robert, Christian Bobeck.
Auckland Outsider, den här kopplingen har sin egen. Finner den av mig Kristoffer G. Torgersen, ligger på den fjärde. Kristoffer Malo på femte och sjätte är Mio de Hansa. Han är Uppreis och Kristoffer Junior. Genom oss alla timmen med Kristoffer Malo på Alparmen och är det Kristoffer Jonny Hansson och Mio Malo 6 i dagens A-final. Det var så för Jonny Hansson som har kört och glimrat tidigare i dag. Då kommer de stärken tillbaka under säsongen. Robert Mattsson, han är bara ute i en dag. Start nummer 14. Vegard Åsen.
enn NMK leder Hallingdal i sin Ford TQ. Fullt opp 30 000 kommer vann til Hallingdal. Vi har start nummer 15, Roger Johansen. Auto Høland i sin røde Saab har med seg en advarsel. Thank you.
Vi får en fjärde på Frankfurt. Vi är också på Armar.